Hej och välkomna hit till Vreta Kloster Bryggeri. Det enda bryggeriet i Sverige som till 100% bara brygger öl i belgisk stil. Jag heter Andreas Fejes och är bryggeriets ägare och grundare. Bryggeriets resa tog fart när jag upptäckte ölbryggning i början på 2018. Jag läste av en slump en bok om hembryggning och den 25 mars 2018 så bryggde jag min första öl hemma vid spisen. Det var 5 liter belgisk trippel och det är fortfarande den bästa öl jag någonsin har gjort. Tyvärr har jag ingen bevis för det då. Men jag fastnade för just hembryggning. Jag bryggde några gånger till på spisen. Jag flyttade ut på trädäcket när jag köpte ett litet bryggverk så jag inte ockuperar köket hela dagen. Det känner kanske någon igen. Och så valde jag att isolera garaget, dra in avlopp för att sen börja kunna köpa bättre utrustning och få större kontroll på processen och kvaliteten av produkterna. Jag var hembryggare ungefär 1,5 år innan jag insåg att jag hade alldeles för mycket öl kvar hemma, trots stora fester och vänner som hjälpte till att inmundiga dessa drycker. För poängen för mig handlar mycket om hantverket och att få leka med smaker, att få lära mig att brygga öl och få träna på någonting nytt, annorlunda än det jag annars gör i mitt vardagliga jobb på Linköpings universitet. Så det innebar att jag tittade runt sommaren 2019 och som krävdes för att få starta ett bryggeri så jag kunde få sälja min öl. Och från den 1 oktober 2019 hade jag tillstånd att brygga 2-3 tusen liter öl hemma i mitt garage utan att söka bygglov. Och ett bygglov skulle man knappast få för ett bryggeri mitt i ett villaområde bredvid Göta kanal. Så det innebar att jag började brygga öl och sälja till de krogar i Linköping som visar kärlek till hantverket. Och här tänker jag kärlek till hantverket i grunden handlar om att man inte vill binda upp sig i stora avtal med de största aktörerna på marknaden utan snarare vill gynna hantverket, det småskaliga. Och då hamnar väldigt få krogar kvar på potentiella kunder för de flesta binder upp sig i så kallade djävulsavtal i mitt språkbruk med de stora drakarna som totalt binder upp deras kranar och deras ölutbud. Inte helt, men nästan helt. Och det innebär att när du går på en krog och har 25 kranar så kan ibland allt vara från samma stora bryggeri. Så jag började sälja till De Klomp i Linköping, Backen ölcafé och till Stångs magasin. Men ganska snart sen så kom pandemin, det blev tvärnit. Så då fick jag börja tänka om och ställa om min produktion eller tänka om vad jag skulle producera. Så jag släppte min första öl den 1 april 2020 på Systembolaget, Den blonda nunnan. En öl som fortfarande finns kvar på 10 butiker på Systembolaget och som är den öl som fortfarande säljer mest i hela min portfölj. En månad senare släppte jag Nunnans skördöl som även den finns kvar på 10 hyllor runt om i Östergötland. Försäljningen kom då att ta så pass mycket fart så jag inte kunde möta efterfrågan. För vid den här tidpunkten fanns det bara ett bryggeri i Linköping som då fyllde 5 år, Centralbryggeriet. Så att när jag startade så var det ganska suktat efter fler bryggerier i denna stad som ändå är Sveriges 5:e största stad. Så jag fick börja restnotera de här 2 produkterna för jag kunde inte mäkta med. Så jag tittade runt. Fanns det lediga lokaler och hittade då den lokal som ni nu sitter i, eller snarare den lokal som vi producerar vår öl i om vi går igenom glasdörrarna där borta. Där flyttade jag in och kom igång med produktionen i oktober-november 2020. Jag hade köpt in ett bryggverk på 500 liter istället för ett bryggverk på 200 liter. Och jag köpte också in några jästankar på 1000 liter och jag köpte även in en buteljeringslina som kom att underlätta buteljeringen av vår öl på flaska. Jag kom igång och bryggde på båda bryggverken samtidigt, alltså 700 liter per bryggdag in i jästank. Jag bryggde 4 dagar i månaden, tog in kompisar på helger för att buteljera och kunde då få ut ungefär 2000 liter öl i slutändan per månad. Och min tanke var att om jag i slutet på 2021 säljer 2000 liter öl per månad, det kanske är realistiskt och då ligger jag på min maxkapacitet utan att anställa någon eller gå ner i tid på mitt jobb. Det angenäma problemet som uppstod var att jag redan i januari, alltså 2 månader senare, vi säger januari 2021,
sålde 2000 liter öl. Några månader senare sålde jag 3 500 liter öl. Så jag fick redan nu börja prata med min hyresvärd här på Rapsglas att vi kommer i framöver behöva större lokaler. Därav är det här huset utbyggt. Den lokalen som idag Lettstrands plåt finns i, som är del av det här huset ni nu sitter i, det fanns inte, utan det började byggas när jag höll på i den lokalen som vi idag bara producerar öl i. Jag fick också tänka om när vi kom igång med försäljningen på Systembolaget, så jag anställde Morgan på heltid från september 2021 som bryggare. Så sedan dess brygger han all öl, men jag gör recepten. Så jag brukar skämtsamt säga att tycker ni om ölen så tar jag jättegärna emot beröm. Tycker ni inte om den så skyller vi alla på Morgan. Eller snarare, Morgan är fantastisk, men man får ibland skämta lite. Han skulle nog säga tvärtom om ni frågade honom, att det är mig ni ska skylla på om den har fel på ölen. Nu brukar det inte vara fel på ölen. Nästan aldrig i alla fall. Och bättre blir det när vi växer och får möjlighet att utveckla kvaliteten. Så när Morgan kom igång och brygga så bryggde han 2 dagar i rad på 500 liters bryggverket. Då kunde jag fylla upp en jästank. Och då kunde vi alltså på 8 bryggdagar brygga. Eller lägga 4000 liter öl på jästank. Och jag kunde hjälpa till med buteljering, så kunde vi få ut ungefär 3 500 liter öl i månaden. Om nu tanken från början var 2 till 3000 liter öl hemma i mitt garage, så sålde jag mitt hela första år, eller första helåret 2020, så sålde jag 10 000 liter öl. 2021, i år jag anställde Morgan i september, sålde jag 31 000 liter öl. 2022 sålde jag 44 000 liter öl, och det året kom även då Jerry in i verksamheten på deltid, för att så småningom gå upp på heltid. Året därpå sålde vi 50 000 liter öl. Men det hade vi aldrig kunnat gjort i den lokalen vi befann oss i. Den lokal ni kan titta in i genom glasdörrarna. De här 44 000 liter öl vi sålde, det var det vi kunde göra det året. Mer kunde vi inte producera. 1 januari 2023 så kunde vi slå hål i väggen och sätta in de här glasdörrarna som ni ser. Vi kunde rensa ut hela lokalen, lägga nytt golv. Vi installerade ett bryggverk som inte bara bryggde 500 liter på en bryggning, utan kunde brygga eller kan brygga antingen 1000 eller 1500 liter öl. Vi installerade även 3 jästankar på 2000 liter. Så idag har vi en kapacitet att samtidigt ha 10 000 liter öl på jästank. Vi har också möjlighet att med den här utrustningen ungefär lyckas producera 100 000 liter öl. Mitt mål är att brygga riktigt bra belgisk ale och få ut det till kunder runt om i Sverige, för att inse att öl är mycket mer än bara pilsner, lager och möjligtvis en IPA eller 2, utan belgisk ale har så otrolig bredd och variation och smakrikedom och smakdjup som är fantastiskt. Så en central del för mig, det är att sätta den belgiska ölstilarna i centrum, lyfta fram dem i det svenska sammanhanget och få fler att inse hur fantastiskt det är med den här typen av öl. Jag sa att vi är ganska unika. Vi är enda bryggeriet mig vetligen, i alla fall i den här storleken, som till 100% bara brygger belgisk ale i Sverige. Det är unikt. Vi har även tagit hem de finaste priserna du kan i de största europeiska tävlingarna för våra belgiska tolkningar. Till och med även i Belgien i deras största öltävling Brussels Beer Challenge mot belgarna på deras hemmaplan i deras egna historiska ölstilar. Jag vill avsluta min lilla introduktion här med att hälsa er hjärtligt välkomna till oss på Vreta Klosterbryggeri. Jag hoppas ni får en fantastisk vistelse hos oss, och mina kollegor kommer nu ta er vidare och berätta lite mer om bryggeriet och om den öl vi tillverkar. Och så kan ni efteråt, om ni är minst 20 år och så vill, så kan ni köpa med er max 3 liter öl hem. Dessutom så kan ni slå ner i vår restaurang och pub, Taproom, för att pröva vår öl, eller för att ta en bit mat, eller njuta av några av den bredd av alkoholfria alternativ vi har. Eller kanske är du här just en dag där vi har livespelningar, så kan du slå ner och njuta av fin, härlig musik i gott sällskap. Så återigen, hjärtligt välkomna till Vreta Klosterbryggeri. Hoppas ni har en fantastisk fortsättning på er dag. Tack och hej!